eldklotter. Under de dystra månaderna gnistrade mitt liv till bara när jag älskade med dig. Som eldflugan tänds och slocknar, tänds och slocknar. Glimtvis kan man följa dess väg. I nattmörkret, mellan olivträden. Under de dystra månaderna satt själen hopsjunken och livlös. Men kroppen gick raka vägen till dig. Natthimlen romade. Vi tjuvmjölkade kosmos och överlevde.